I dagens årets kocktalk ska vi prata om ett viktigt och alltid aktuellt ämne. Mångfalden i tävlingsköken. För hur ska vi knäcka den här nöten? Det drivs idag flertal initiativ i branschen för att öka intresset, kanske framförallt bland kvinnor, att tävla. Där löner Pulkkinen om detta. Lisa är både krögare, kock, PR-strateg och också en av drivkrafterna bakom det kvinnliga kocknätverket Takeover. Hej och välkommen till årets Kock Talks, Lisa Löner Pulkkinen. Tack så jättemycket. Du, vi ska prata om mångfald i tävlingsköken idag och jag tänkte vi kan väl börja och prata lite om dig. Du har ju tävlat i årets kock ett par gånger. Kan du inte berätta lite kort om din tävlingserfarenhet och känsla efter att ha tävlat? Första gången jag lämnade in är nog 8-9 år sedan tror jag. Mm. Och det var lite roligt, jag har tittat på mina gamla bidrag och inser att gud vad jag har utvecklats under vägen. Det är bara två gånger jag har gått vidare och tävlat i kvartsfinalen. Och varje gång precis efteråt så tänker jag så här, aldrig mer, samma dag. Mm. Men sen går det bara några dagar så tänker jag så här, fasen, nu har jag ju börjat det här. Måste jag lämna in igen? Kanske gör. Men vad är det då som du känner är fördelen med att tävla och lärdomen med att tävla? Ja, jag vet inte. Jag har ju lockats av det här från början. Mm. För mig då som kom in i den här branschen, ja det är ju 10 år sedan. Jag blev lite chockad första gången jag kom på årets kock. Jag hade inte förstått att matlagning har alltid varit en passion för mig. Mm. Och så kom jag till tävlingen, alltså SM i matlagning, som jag bara tyckte var helt så här att stå där. Jag bara såg de här köken och sådär. Att jag blev otroligt taggad av det från början. Men jag tyckte det var så underligt att det bara var män. Mm. Att det var så manligt. Mm. Det blev så där chockeffekt. Mm. Jag brukar säga årets chock var för mig. För twistare, ja. Första gången jag kom. Ja. Men jag tänker lite grann att nämna första gången du var med på årets chock och det var då årets chock för dig. Vilket är ju en fråga som vi jobbar väldigt mycket med kring. Hur kan man få en ökad mångfald i köken och fler att tävla och inte bara... Och det handlar ju om mångfald på olika sätt. Mm. Hur tycker du att känslan runt omkring har den förändrats de senaste åren? Ja, men det är ju absolut. Dels, det har jag ju tackat dig för många gånger, men tävlingen i sig är ju otroligt mycket mer. Förra året när jag kom därifrån liksom, och hade hälsat på Tom och juryn och sådär. Då var jag så där glad och härlig liksom och bara, åh vad kul! Mm. Sen gick jag inte vidare men jag var ju ändå jätteglad och nöjd med min insats. Mm. Och för mig var det väldigt stort för jag tyckte jag fick till det bra. Så stämningen är ju otroligt mycket mer välkomnande. Mm. Jag måste faktiskt säga det för 10 år sedan. Mm. Det var inte trevligt. Mm. Ja, och jag skulle komma in lite grann på det, för du har ju varit en av drivkrafterna bakom Takeover, kvinnliga kocknätverket. Och ni har ju också tillsammans med... bland annat Martin Servera, då jobbat mycket just för att främja och hur kan vi stötta framförallt då tjejer som vill tävla i olika tävlingar, inte bara årets kock men i matlagning. Hur, kan du inte berätta lite kort om initiativet? Jo, men Takeover började ju egentligen för 10, om det är 9 eller 10 år sedan, jag kommer inte riktigt ihåg årtalet, så startades en Facebookgrupp för tjejer som ville tävla på initiativ av Lisa Förare Vinblad faktiskt. Och då var vi, det var liksom lite coaching och vi skulle tävla. Vi var ett gäng. Jessie var med bland annat. Sorry var med. Ja. Det. Mm. Det är många som har tävlat sen. Och det var jättebra. Och i den där diskussionen så initierade vi ett gästspel där vi bara var tjejer en kväll. Och då för 10 år sedan, det var ju sjukt unikt. på 19 glas. Och det där blev fullsatt på 2 minuter. Gästerna bara älskade och alla tjejer presenterade, gjorde en egen rätt. Mm. Och det var också unikt på den tiden, trot eller ej. Det var så himla få tjejer som syntes överhuvudtaget. Mm. Så jag och Linn Söderström tyckte att det här måste vi göra om. Mm. Och så gick vi till Martin. Det var faktiskt, måste jag bara ge, det var väldigt svårt att hitta sponsorer. Mm. Jag har ju jobbat med sponsring och PR länge så vi hade ett väldigt proffsigt upplägg. Mm. Men till slut hakade Martin Servera och sa vi kör. Mm. Och det har ju blivit liksom, ja,
det är säkert 35 gästspel runt om i Sverige. Många tjejer har ju då lärt känna varandra. Så det har blivit lite starkare nätverk. Man peppar varandra, ung som erfaren. Och nu ser det ju faktiskt helt annorlunda ut. Ja, för nu är ju väldigt mycket av initiativet handlar ju om just att tävla och, eller att coacha inför just tävlingar. Och du har jobbat med de senaste 2 åren. Ja. Vad är dina lärdomar just där då? Vad har du, hur har feedbacken varit från de kvinnor som har varit med? Och finns det några bra lärdomar som vi kan dela med oss av? Ja, alltså i de här gästspelen då har vi haft jättelätt att få tjejer att vara med. Det är över jag tror att det är runt 100 kockar som har varit med någon gång. Och det har varit jättekul pepp kring det. Och jag måste bara säga att på tävlingssidan, väldigt svårt. Varför tror du att det är så? Alltså jag vet inte. Nej. Jag måste bara säga, jag tycker det är superkul att tävla. Mm. Man utvecklar sig själv. Det är SM i matlagning. Jag förstår inte. Nej. Vi har ju nu gjort 2 år i rad, det här har varit en dröm från början för mig. Där vi har fått all support, man får råvaror, hjälp av andra, networking. Och det har varit många som har varit med och det har ju varit flera stycken som har lämnat in och flera stycken som har gått vidare på bra sätt. Men det är fortfarande väldigt svårt att få tjejer att tävla. Jag vill bara uppmana alla tjejer, det är skitkul. Man får vänner som nya, man träffar nya kockar. Man gör någonting som man inte gör dagligen i köket. Det tar tid. Det är skitjobbigt att stå där och bara, nu ska jag göra den här perfekt 111:e gången. För ingen, alltså ibland känns det för ingen nytta, men det höjer ens nivå så mycket som kock. Vi pratar ju nu om, förlåt. Ja. Nej, vad jag du skulle säga, vi pratar ju mycket om du nämner ju om mycket tjejer eftersom ni har jobbat mycket inom takeover primärt med kvinnor och generellt sett så har vi en utmaning då med mångfald i tävlingsköken och det handlar inte bara om manligt kvinnligt utan det handlar ju om både bakgrunder och det handlar om landsbygd och storstad och det handlar om ålder också med mera. Kan det ha blivit för mycket? Jag tänker en sak som har diskuterats också lite grann har varit det här att manlig kock, kvinnlig kock. Och där många säger att jag är kock för ett hantverk och ett yrke. Har det blivit för mycket fokus tycker du på manligt, kvinnligt? Till exempel att man snarare ska prata om kockar. Ja, det är många som tycker det. Jag hör ju till den här konstiga falangen som tycker att det är bra att sticka ut och vara kvinna. Jag identifierar mig mycket med min historia som hemmamatlagare med mamma. Vi var ute och plockade örter. Alltså mina gäster kommer ju till min restaurang för att jag är tjej och har gjort en galen grej. Jag byggde ett restaurangkök i min villa och kämpade med miljö och hälsa och gav mig 17 på det. Och hade aldrig jobbat som kock i hela mitt liv. Sen efter något halvår så insåg jag att jag behövde det och började hos Pontus. Och det var ju tur det. Men liksom, jag identifierar mig jättemycket med det här att jag är kvinna och att jag faktiskt har lärt mig en rakt nedstigande led. För på 60-talet försvann ju mycket av i Sverige. Så skulle ju hemmafrun ut ur hemmet. Och då skulle alla äta fast food eller sån här färdigmat. Under den här perioden så försvann väldigt mycket av den här kvinnliga kunskapen som är nedärvd generation till generation. Men min mamma var faktiskt hemmafru under några år. Sen doktorerade hon så inte helt. Men liksom, vi var ute och plockade grejer. Och vi gjorde alla de här säsongsprylarna som jag gör i mitt kök. Och det har varit min affärsidé. Det är därför det heter Husmor Lisa. Och jag tycker att man ska vara stolt över det. Så tillbaka till din fråga. Jag tycker inte det är negativt med kvinnlig kock. Jag tycker det är kul att jag är kvinnlig kock. Och för mig, to be honest, alla vi som är nu en minoritet. Och det här gäller ju om du är kock med bakgrund från Mellanöstern. Eller gammal kock, pensionerad kock.
eller vad du nu kan hitta för något, kock från Norrland. Du har ju din identitet, samisk kock, årekock, skånekock. Alltså, det är ju därifrån du har dina rötter och, i din matlagning. Och tjejer, använd det istället och se det som något positivt skulle jag säga. Och rid på liksom fördelen att vara tjej, för det är ju väldigt stora fördelar. Och nu händer det. Nu är det många som vill ha tjejer. Vi hoppas ju på förbättringar där, just att vi får en ökad mångfald. Just det med nätverket vill jag ibland kommentera, för det är ju många som hänvisar till det när man har tävlat eller när man tävlat. Att just dra nytta av de kontakter man har, eller att inte få göra det själv hela resan. Och att det är många delar in i själva tävlingen som behövs. Du Lisa, stort tack för att du har kommit och pratat med oss om mångfald i tävlingsköken. Det finns ju många aspekter att tänka på. Jag tolkar ändå som att det är en härligt att tävla och att det finns hjälp att få, och att det är fler som vill få en ökad mångfald i tävlingsköken och att man ska våga sticka ut. Ja. Tack!